Ja, för du kan ju liksom bara inte. Sluta! Du bara njuter av mig. Ja, Bye! Candy camera! Satan, det kommer att bli en låt här igen. Nu är du på fingertoppen. Låt jag skrattar. Helvete. Det är kul när du svär. Har du någonting att säga? Fitta. Och mer? Kul. Och mer? Jag har ingen sexualkunskapsprov. Enig. Fortsätt. Nu. Fortsätt. Hur satan i gapen? Titta, knulla kuken eller satans jävla skit! Okej. Jag tror jag måste gå. Ja du Petra, känner du inför den här kvällen i Las Vegas? Om den inte är tillräckligt jävla kall, den satans jäveln! Satan! Den är som ljummen! Hörru, på den här filmen ska jag lägga upp på Joel, tänkte jag säga, på YouTube, så att alla ser din ilska när du blir riktigt arg. Okej, nu ska jag stänga av. Har du något sista ord? Helvete, så jävla. Ja. See you later. A little bit, how do you say this? A little bit angry. Men att det ska vara ljummet. Goodbye.